också. Här har vi tittat lite på höjdpunkter, ja, från den här matchen. 11 mål blev det. Bara vet kom i satt. Det var Väyrynen som gjorde 1-0 för hemmalaget i den här matchen. Och sen så var det dags för 2-0 från Kukkola. Inga mål alltså i första perioden. 5 mål i den andra. Här är då Alén som dräller rätt mycket och ger bort den där pucken. Och sen är det ju skickligt avslut sen av målkungen i gästande Björklöven, Miles Powell. 8:36 in i den andra perioden hittar han rätt och Björklövens första mål i matchen. Det kommer till andra sen. Men först kom den här ripträffen, ja, från Daniel Rahimi. Rutinerad Rahimi, mest rutinerad på isen utav alla. Som domarna tittar på det där en extra gång för att vara säker på att den inte pucken är inne under ribban. Och sen spelar Miles Powell fram. 2 poäng på de 2 första målen. Fram till Nikolaj Meyer som säkert sätter in den där pucken. 1-2 mål från dansken i den här matchen. 2-2 läge här. Och sen kommer ju då med relativt kort tid kvar av den andra perioden. Martin Schreiber, tredje målet för säsongen på det där sättet, kliver han in. 21-åringen och hittar rätt. Hade vi spelat då, ja. Då hade vi spelat 15:43 för att vara exakt. Och sen har vi då den tredje perioden med det matchavgörande, även om det blir lika efter ordinarie tid. Sebastian Ottosson sa det var en tackling mot huvudet, det går inte att snacka bort. Erik Norén med matchstraffet. 5 plus game. Och titta här då är det 5-4 i 3 minuter. Och då börjar Björklöven i upphämtningen till 3-3 och sen sticker det iväg till 5-3. Manning skott styrs in framför målet av Alexander Wiklund. Och sen så skulle 4-3 målet komma också från Fredrik Weigel. Tittar vi bort i stolpen. Där är Weigel. En backhand in. Det dröjde 29 sekunder tror jag. Om jag räknar rätt mellan de här målen. Weigel. Som hyschar publiken också lite grann. Och det kom det förstås en del burop. 4-3 Björklöven skulle bli 5-3. Wiklund spelar fram. Och sen Meyer, på något sätt så kommer han emellan där och hittar rätt. Och så är det 5-3 till Björklöven. Och då har vi spelat 12:38 av den tredje perioden. Meyers andra mål. Sen är det tom målbur Kalmar. Sebastian Ottosson vid blå in med pucken. Jimmy Andersson styr in 4-5. 1:31 kvar att spela. Och det blev... Ja, det var galet som Carl-Johan Lerby var inne på också här till slut med de där 3 målen i powerplay och 2 målen i baken här. Och sen den passningen in och Marcus Pallberg dröjer kvar in framför målet här. Den kommer dit sen. Ner med klubban i isen och så upp med den i nätet. Och 5-5 med 27 sekunder kvar att spela. Och då lyfter ju taket också i Hatstore Arena som den heter nere i Kalmar. Men det där jublet, det är... svaldes så att säga. När det gick 26 sekunder så satt han dit den där pucken, Carl-Johan Lerby.